Välkomna tillbaka till Europokanalen. Det är torsdag, det är alltså Weekend League-belöningar, vilket är jäkligt nice, även Division Rivals. Och som jag berättat många gånger med videos, jag har aldrig gjort en helt dedikerad video för min Weekend League. Men jag körde aldrig klart Weekend League förra helgen för att jag hade en vän på besök i Västerås som pluggade i en annan stad. Och då kände jag att varför, alltså FIFA är inte allt. Kom ihåg det, FIFA är inte allt. Trots att det är mitt jobb, men så är FIFA ändå inte allt liksom. Så jag spelade inte klart Weekend League, jag stannade kvar på guld 3. Alltså jag fick 15 vinster för jag körde lite grann. Och sen så blev det att stanna på 15 vinster fast en guld 3 bara är 14. Så då vet ni det. Men vi ska inte bara öppna mina belöningar den här gången också, utan vi ska öppna Kims belöningar som vi gjorde för några veckor sedan. Och sen ska vi öppna Alex belöningar också, som är en bra vän till Kim. Så, och de båda kommer ganska bra rankningar. Så vi hoppas på bra lirare liksom i den här videon helt enkelt. Och har du fått någonting bra i Weekend League, skriv det i kommentarerna vilken var din bästa spelare. Vi är inne på FIFA nu i varje fall. Jag har att jag kan hämta ut Wish Rivals och få Champions belöningar. Men vi ska kolla på Team of the Week först, för det finns några lirare som jag verkligen vill ha. Och här har vi alltså Team of the Week. Och vi har ju Salah 90-rated striker istället för högerytter. Sen har vi även N'Golo Kanté 90-rated in form. Jag hade gärna tagit en N'Golo Kanté. Jag hade gärna tagit en Salah också. Kommer det hända? Förmodligen inte. Men någon spelare som jag verkligen vill ha också är Ousmane Dembele. Det här kortet ser riktigt bra ut, med 5 på fel fot, 4 sköna finter, 91 snabbhet, bara 79 shooting. Men kortet verkar jäkligt skönt, om jag får säga det själv. Sen har vi även Joao Cancelo, 86 rated, hans second in form. Vi har en Golam 84 rated. Vi har även den här snubben Bruno Fernandes, synd att det är en dålig liga. Vi har Delaney i Dortmund, dansken. Vi har Kramaric, Juan Mata också såklart, får man inte glömma bort. Så det är nog ett ganska bra Team of the Week, måste jag ändå säga. Bänken är dock väldigt väldigt dålig, om jag får säga det själv. Det finns ingen på bänken som jag jättegärna vill ha. Och med min guld 3 i mina röda spelare, så kommer jag säkert på någon spelare som Marega som bäst, typ något sånt där. Men vi tar och glider in i mina packs i varje fall och ser vad vi får. Vi tar och börjar med de röda korten. Vi börjar med de röda korten, så vi går in i för Champions och hämtar det. Och jag minns inte exakt hur många röda spelare man kommer få i guld 3, men jag vet att många guld 3 lirare brukar få riktigt bra spelare. Men som ni ser så får jag 2 stycken i röda spelare, 2 35 kompack och 1 50 kompack plus 30 000 mynt. Så vi ska se nu, ge mig en Ousmane Dembele, ge mig Kanté, ge mig Salah. Vi kommer inte få någon av dem. Vi kör första packet, där kan vi få något nice. Kom igen då. Okej, det är så som jag tänkte att det skulle vara. Tarkovski 83 rated eller Zapata 82. Det är så 83, 82, 81. Men vi kör såklart Tarkovski för att den är högst rated, givet. Vi kör nästa spel lite snabbt. Vad får vi då? Kom igen. Och det är, ja, Farfan. Otrolig kille. Det är lite det jag misstänkte att det skulle vara. Jag förtjänar inte bättre eftersom jag bara blev guld 3. Så vi tar skickar till klubben Tarkovski och Farfan. Och sen hämtar vi Division Rivals belöningarna också. Jag tror jag kommer i rank 3 som jag brukar sluta. Yes, det blev jag. Det finns 36 000 mynt, 50 kopack eller ett 25 kopack, eller 2 50 kopack och 2 25 kopack. Jag kommer köra på alternativ 3 på Untradable, eftersom det kommer komma SMC'er med Footmas nu framöver. Så tar jag det alltså. Så 2 stycken 50 kopack, eller det är totalt 3 stycken 50 kopack, vilket är väldigt nice. Och vi har totalt 7 stycken paket att öppna. Det som är bra just nu är att det är fortfarande Team of the Group Stage som är ute, alltså med Neymar, Messi och de här Champions League-korten. Så vanligtvis kan vi få någon nice sån spelare liksom. Men vi tar och börjar med de dåliga paketen, 2 stycken 25 kopack. Vad kan vi få i de här? De här är alltså untradable och vi kommer förmodligen inte få någonting i dem. Vi fick dock Kanté i de här förut. Första bugget är alltså Border. Vad får vi då? Det är Portugal, det är Centimit och det är förmodligen en Pizzi. Säker, hur man säger hans namn. 83 rated Pizzi. Jag tar det, välkommen till klubben. Ma, man. Och är det någonting mer? Pastore, men det är nice. Åh, 5000 mynt också. Där har vi den alltså, otroligt. Nej, utan det jag vill ha i de här trader på packen är hooked rated spelare som jag kan ha i SBC'er under footmans helt enkelt. Vi kör nästa 25 kopack då. Kom igen då, coinsen börjar faktiskt stärkas upp lite mer nu. Andra packet, ingen walk-up då heller. Är det någon border nu igen då? Det är inte, utan det är ingen border, det är högerytter. Det är en Pedro, ändå 82 rated. Otroligt måste jag ändå säga. Så där tar vi sparerklubben alltså, let's go. Och sen tar vi och kör de lite bättre packen nu då. Jag antar att det här är de 2 untradable 50 kopacken. Och sen är de tradable sakerna. Så vi börjar med första 50 kopacket. Kom igen nu, vi måste få en walkout. Kom igen nu, snälla, snälla, snälla. Ingen walkout. Kan det dock vara borders då? Kom igen, borders. Det är det, let's go. Och det är Kroatien, målvakt Subasic, är han 84 rated? 83 rated Subasic. Det är fortfarande borders, jag tar det till SPC faktiskt, om jag ska vara helt ärlig.
Är det något mer i packet? Nej, det är inte, så vi skickar det där. Och nickar det skarda, boom. Så kör vi nästa 50 kubak, näst sista 50 kubaken ska man säga. Kom igen nu då. Kan vi få någonting? Vi får en walkout, let's go. Är det någon blå spelare då? Nej, det är en vanlig infor, nej, vanlig guldspelare tror jag. Det är Frankrike, det är målvakt. Och det är en Hugo Lloris. Varje gång i Frankrike så tror jag på Pogba eller Mbappé. 88 rated Hugo Lloris. Let's go, det är perfekt för SBC-er. Är det någonting mer i packet då? Ska vi kolla. Och det är det inte, men Lloris har jag redan. Nej, nej, säg inte att jag har han i dublett redan. Nej, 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 nej. Åh, jag trodde jag hade han i dublett redan. Just det, har han i min klubb. Ah, vad dum jag är, har han redan i mitt lag. Ja, oh, herregud, jag fick en hjärtattack där lite snabbt. All right, jag har fått en walkout varför. Vi har tre paket kvar. Vi kör ett 35-kopack nu då. De här kan jag alltså sälja. Vad får vi nu? Det är ingen walkout, jäkligt synd. Men här kan vi få någon spelare som är värd någonting. Va? Ingen border, det är Spanien hög i mitt. Ah, Pablo Sarabia. Kör vi då, andra 35-kopacket då. Vi måste få en border de här i alla fall. Då är det jäkligt nice. Vad får vi då? Vi får ingen walkout nu heller. Är det border, snälla? Nej, mina 35-kopack var riktigt väglösa. Vi får en Christensen 82 rata. Det är inte bra alltså. Men vi tar och skickar allting till klubben oavsett. Och sen snabbt säljer vi det där. Så kör vi vårt sista 50-kopack. Det är det sista som kommer hända på det här kontot. Sen går vi över till Alex och Kims konto. Vad får vi sista packet? Det är ingen walkout. Men kan det vara någon utav värde? Nej, de tre sista packen hade inte ens en border. Luis Alberto, aj, aj, aj. Vår bästa spelare var alltså Hugo Lloris i pack. Det är ändå 88 rated. Jag kunde sälja han jag hade i min klubb sen tidigare. Vilket ändå är ganska nice. Jag fick ganska många spelare till SBC-er på fortmatch framöver. Vilket var mitt mål med de här Division Rivals-packsen i varje fall. Och sen i weekly kom jag ändå på guld 3. Så då ska jag egentligen inte ha någonting. Men vi hoppar över till Kims konto nu. Och sen kör vi Alex på slutet så... Då hoppas vi själv att vi får bättre packlag inne på Alex konto som vi började. Vi började inte med Kim utan det blev Alex konto istället. Och som vi ser så har vunnit 570 matcher, 270 förluster, vilket är väldigt bra. Han gjorde även Sterling vad jag vet inne på sitt lag. Så han sa att du får testa honom om du vill liksom. Där har han Raheem Sterling. Vi får se om jag kanske drar någon match med hans lag eller inte. Men det här är laget, han har Del Piero Prime alltså. 137 mål, 140 matcher. Det är jäkligt bra för Del Piero alltså. Så ja, all right. Alex kom alltså i Elite 3 förra helgen, men lyckades inte knipa Elite 3 platserna den här gången, utan helt enkelt blev guld 1. Och nu måste jag fråga honom vad han vill ha på Rivals, jäklar. Och jag fick alltså välja själv om jag ska ta mynten eller packen. Och alltså det här, ja, mynten 58 000 mynt, men jag tror vi kör på packen ändå. Och hoppas på lite mer tur eftersom det fortfarande är Team of the Group stage ut. Så man kanske får lite lirare. Så vi tar det där, det är alltså 3 35-kopack och ett 50-kopack. Så vi tar det i varje fall. Jag vet inte vilken rank det är. Det är alltså rank 2 i Division Rivals. Jag vet inte om det är Division 3 eller om det är Division 2 eller 4. Jag ska bara kolla lite snabbt på det här för någonting. Det är Division 2 alltså i rank 3. Okej. Så vi tog packsen i varje fall. Och nu tar vi för Champions-belöningarna. Ni vet redan hur Team of the Week såg ut. Det enda Alex sa till mig: du får välja vilka spelare som helst, men är det Salah och Kanté i samma val, då väljer du Salah. Okej. Så nu kör vi i varje fall på guldet. Det är alltså 2 spelarval igen. Det är en av 4 spelare istället för en av 3 som jag hade på guld 3. Det är 200 kubak och 50 000 mynt. Kan vi få någonting bättre i de här röda spelarna? Kom igen, ge oss någonting bra. Första röda spelarna, vad har vi här? Kom igen. Oh, Ousmane Dembele. Alex får alltså Ousmane Dembele. Kanske inte kommer använda honom, kanske inte ser samma nytta honom som jag gör. Men Ousmane Dembele är given framförallt framför Sydney alltså. Otroligt bra första spelare måste jag nu säga. Andra lirar nu då. Kan vi få någonting bra? Kom igen Alex. Och nej. Oh, Ousmane Dembele igen. Men det var Juan Mata där på kanten. Så vi tar Juan Mata över Sydney såklart. 84 och 85 ratade. Det är nog ganska bra för guld 1 måste jag nog säga. Jag hade varit väldigt nöjd med det där personligen faktiskt. Så vi skickar det till klubben. Hoppas du också är nöjd Alex som kollar på den här videon. Då är vi 95 000 mynt in i banken igen. Och vi har en del packs öppna faktiskt. Och det är totalt 6 stycken pack. Det är ett 15-kopack. Det är 200-kopack. Det är alltså 3 stycken 35-kopack. Så vi börjar med 15-kopacket. Jag vet inte, det här ska bara vara skit egentligen. Och det är inte ens någon border. Eller det är inte ens någon walkout menar jag. Och det är ingen border, så vi skippar det där. Och sen tar vi upp den här 35-kopack. Och sen avslutar vi med 100-kopacken på Alex konto. Och jag skickar allting till klubben så att jag inte fuckar upp någonting. Skickar det här till transferlistan så att du får göra exakt vad du vill med grejen Alex. Så vi kör nu alltså 3 stycken 35-kopack. Det är de här jag valde istället för
58 000 mynt. Så vi kör första 35 kopacket. Kan vi få någonting alls? Kan vi få team of the group stage? Ingen walkout här heller. Är det någon border? Nej, alltså 35 kopacken har inte varit bra idag alltså. Nästa 35 kopack. Kom igen nu då. Måste få en walkout till våran kompis Alex såklart. Det får vi inte nu, skämtar du med mig? Kan det vara border då? Det är border varför det är 35 kopacken. Det är Spanien, det är målvakt och det är Kepa. Kom igen nu! Vi måste ju få någon bra lirare på Alex konto. Vi får ingen walkout nu i sista 35-packet. De har varit totalt värdelösa. Och det är ingen border heller. Aj. Alltså det är 100-packen allting gäller. Det är 100-packen. Det är vinna eller försvinna. Två stycken packs här. Det är 24 lirare i varje pack. Ge oss en walkout nu. Ge oss en bra walkout. Första 100-packet nu då. Kom igen! Vad får vi? Wow. Aj. Det är borders i alla fall. Och det är Finland. Ja, men det är det här. Man vill inte se finska flaggan. Radekkel om man säger. 84 rated. Det här är inte bra. Vi har ett pack kvar att leva med. Eller vad man ska säga. Vi har ett pack kvar. Det hänger på ett pack alltså. Det är helt sjukt. Vi sparar allting till klubben. Och vi skickar dem där så. De här kommer jag faktiskt diskarda. Boom. Och sen nu. Sista 100 på packet. Det nu måste få någonting. Annars är man... Så Alex vill inte att jag ska öppna hans packs någon gång mer. För jag har inte fått någonting bra alltså. Sista packet nu då, sista 100-packet. Snälla nu, snälla nu. Nej. De här packsen har varit helt värdelösa. Och det är border i alla fall. Och det är Frankrike och det är höger mitt. Och det är en Tovin. Det här håller inte alltså. Alex, förlåt mig. Hoppas du gläds med Mato och den vela röda liraren i alla fall. Här får du Tovin, du får Quadrado. Det här är inte fina lirare alltså, men jag ska vara helt ärlig. Aj. 200 kopack. Och det är det bästa vi får. Det är inte alls bra alltså. Så vi snabbsäljer här också. Inte bra. Nu går vi över till Kims konto. Och förhoppningsvis är det bättre packlack där. Fy fan. Då är vi inne på sista gubbens konto. Kan det här vara det bästa packet idag? Eller det kanske till och med är det sämsta. Vi är inne på Kims konto nu. Och förhoppningsvis får vi någonting nice. Jag öppnade Kim förut. Han har fint lag, måste ändå säga. Och han sa till mig att han vill ha Kanté så jäkla mycket i sina röda lirar. Han blev även en guld ett han också. Och har man krigat, har man vunnit över 20 matcher, så borde man få någonting nice tillbaks. Alex fick inte ett skit. Alltså det var inte alls bra. Dembélé och Mata, visst det är okej. Men alltså han fick ingenting han skulle kunna sälja. Men vi går in nu, hoppas att Kim får bra blödningar också. Det är inga rivals packs tyvärr, för Kim är smart nog att ta coinsen istället för packsen. Så vi har två spelarval, vi har 200 pack och vi har 50 000 mynt. Så kom igen nu, är det någon kantén utav de här? Vi börjar till höger istället för vänster nu. Så Kim, kom igen, snälla nu. Första nu, alltså jag har ingenting att säga. Kom igen nu, har vi någonting? 84 rated Sydney alltså. Det är ändå 84 rating om man ska vara glad på något sätt. Vi är väldigt Sydney, inte mycket att säga. Vi har ett val kvar nu. Kan vi få någon fin? Jag har aldrig fått någonting bra i de här röda spelarna. Inte på mitt konto och inte på någon annans konto. Ska vi bryta den trenden nu? Kom igen nu! Får vi någonting? Kom igen! Fick inte ens Osmane Dembele alltså. Vi får Sydney igen och Ghulam. Aj, det är inte fina lirare om jag ska vara helt ärlig. Nu hoppas vi att 100 kopacken kan ge oss någonting, annars är de här packsen helt värdelösa. Man känner ju ett sätt liksom att, shit, det hänger på mig om det är bra pax eller inte. Hade de öppnat paxen så hade de fått någonting bra. Det är så man känner just nu, men det är säkert ingenting med det att göra. Vi har 200 kopack nu i alla fall. Kan vi få en walkout till de här? Kan det vara team of the group stage? Kan det vara sjuk spelare? Vi börjar med packet till höger. Kom igen nu Kim! Kom igen nu! Vad får vi i första packet? Det är walkout, snälla nu då, kom igen! Är det någonting bra? Det är en team of the group stage! Kan det vara någonting bra då? Kom igen! Det är Bosnien, det är forward, det är Edin Dzeko. Team of the group stage, 86 rated. Jag tar den, det är min första team of the group stage jag någonsin packar faktiskt. Edin Dzeko, välkommen in till Kims klubb. Det kan vara någonting mer också i packet. Och... nej, det är det inte. Okej, okay. Vad går Dzeko för? Jag tror inte han går för mycket alls alltså. Aj, som ni ser, 18k, det är ingenting alltså. Vi skickar allting till klubben i varje fall för att göra exakt vad han vill med lirarna. Vi snabbser det där. Kan det vara walkout back to back på Kims konto? Kom igen nu! Kan vi få någonting där igen då? Paket nummer två. Och det är walkout back to back. Kim, let's go! Din vanlig guldspelare. Vad är det för någonting? Det är...
Let's go! Luka Modric! 91 rated. Han är inte lika dyr som han var förut. Men vi tar det. Let's go, Kim. 91 rated Luka Modric. Let's go. Det kan vara någonting mer i packet också. Vad har vi där då? Kom igen. Och det är ingenting. Jo, Perisic. Oh, let's go. Vad går Perisic för? Han går för ungefär 15 000 mynt för att jag skulle få chansa. Let's go. Men det är Luka Modric 91 rated också. Alltså, det är jäkligt nice. Och vi kollar vad Modric går för. Jag minns inte riktigt. Han går ändå för en 70-80k där någonstans. Let's go! Vad nice. Skickar in resten till klubben. Och snabbt säljer vi dem där. Där har vi ändå. Kim hade bäst backlack utav oss tre. Och vill ni se att jag öppnar Kims och Alex och mina packs framöver och jämför alla, så får ni jättegärna droppa en like när videon och glöm inte bort att prenumerera. Så förlåt Kim att det var dåliga röda spelare, och förlåt Alex för dåliga packs. Men du fick ändå hyfsade röda spelare och Kim fick hyfsade 100k packs. Så tack så mycket grabbar för att ni fick upp den här packs. Jag uppskattar det jättemycket. Hoppas ni inte surar på mig på packlacken. Någon gång kommer det vända, det kan jag lova er. Så stort tack till allihopa som har kollat på videon. Glöm inte bort att likea som jag sa. Glöm inte bort att prenumerera. Och glöm inte bort att allmänt ha en bra dag. Så syns vi imorgon. Ha det bra allihopa. Hejdå!